Så här ser Göran Lamberts bok Quickologi ut som kommer ut idag. Mm. Välkommen Göran Lambert. Innan vi börjar prata så ska vi få en liten sammanfattning. Det här är vad ämnet handlar om. I boken går Göran Lamberts igenom de 6 fällande domarna för 8 mord som avkunnats mot Thomas Quick. Numera är han frikänd och har som bekant tagit tillbaka namnet Sture Bergvall. Göran Lamberts gjorde 2006 som justitiekansler en genomgång av förundersökningarna i de så kallade Quick-ärendena för att bedöma om något gjorts fel. Hans slutsats var i korthet att några allvarliga fel och brister inte fanns i förundersökningarna. Slutsatser som väckt intensiv debatt. I Quickologi tar författaren upp och beskriver hur han upplever att han drabbats av ett skoningslöst mediedrev där arrogans och låsta positioner delvis skymmer en rad fakta. Välkommen igen. Tack så mycket. På sidan 8 redan så skriver du så här. När någon som är misstänkt för brott blir frikänd ifrågasätter man det inte offentligt. Åklagare och domare håller så gott som alltid på regeln att inte offentligt ifrågasätta en frikännande dom. Och ändå gör det. Du måste ha väldigt starka skäl för att bryta denna regel. Ja. Vilka är de skälen? De skälen är att det har uppstått en enormt stor villfarelse i Sverige kring Quick-ärendet. Och den villfarelsen har innefattat att man har anklagat ett ganska stort antal personer, 5-10 personer, för manipulationer, fusk, mened, andra sorters tjänstefel. Och det har varit så allvarligt tycker jag. De måste så att säga frias från de här anklagelserna och Sverige måste bli kvitt sin, den här stora villfarelsen. Så jag tycker att då får man faktiskt säga saker som innebär att man misstänkliggör en som har blivit friad. Mm. Men du måste ha ganska starka faktiska skäl bakom detta också om du ska kunna anföra det. Ja, just det. Skulle jag vara tveksam skulle jag inte göra det. Men det finns inget som helst tvivel. Bevisningen är ramstark och det finns massor med omständigheter runt omkring som man kan peka på för att se hur den här villfarelsen har uppstått. Det finns inget som helst tvivel överhuvudtaget. Och tittar vi till exempel en av dina antagonister också, Leif G.W. Persson. Du är kliniskt knäpp. Det här är dårarnas sammansvärjning. Ja, jag bryr mig inte om att kommentera den sortens påståenden. Alltså, det är ju jobbigt för dem som har skapat den här villfarelsen naturligtvis. GV är en av dem och det finns andra också. Men jag tycker att nu är det viktigaste att vi försöker ta tag i det här, det som har hänt och ser framåt och försöker klara ut hur vi ska kunna undvika att något sånt här händer igen. Va? Journalister och jurister i Sverige har begått mycket allvarliga fel. Och det har lett till en villfarelse. Alla har trott att Quick-affären var en riktig rättsskandal. Och det har varit förfärligt för rättsväsendet och förfärligt för ett antal personer särskilt. Varför ska vi inte ta det som Hannes Råstam skriver om i sin bok till exempel och Dan Josefsson på allvar? Vi ska ta det på allvar, men vi ska också ta det på så mycket allvar att vi granskar ordentligt vad de har skrivit. Och gör man det så ser man att båda böckerna är faktiskt bedrägliga, tvekar inte jag att säga. Det finns så Det finns så många allvarliga fel, så många vilseledanden. På punkt efter punkt efter punkt efter punkt försöker man att lura läsaren. Så är det faktiskt. Så det är lite sorgligt att säga, särskilt om Hannes Råstam. Det är ett annat stort dilemma för mig. Jag kände Hannes, vi var goda vänner. Och jag säger nu att han har skrivit en bok som var bedräglig. Jag måste göra det tycker jag därför att den boken har betytt så mycket för den här villfarelsen. Du problematiserar ju kring författarskapet i boken också. Exempelvis så skriver du så här. Många hävdar att jag riskerar att skada såväl högsta domstolen som domstolar och domare i övrigt och sånt där. Och kanske skapar jag sådana risker. Ja, det kanske du gör. Mm. Men det var det värt också. Ja, det var det värt. Alltså det är ju inte jag, tycker jag, som skapar riskerna, utan det som skapar riskerna är ju den stora villfarelsen som jag nu avslöjar. Någon måste säga det här blev alldeles tokigt. Och hur formulerar du villfarelsen då? Villfarelsen är att människor tror att Quick-ärendena, domarna mot Thomas Quick, som han ju då hette, var alldeles felaktiga. Att de manipulerades fram, att bevisningen inte fanns. Och nu tror folk att så var det. Det var alldeles fel. Nu är han frikänd. Alltså måste det ha varit alldeles fel. Så är det inte. Man har missförstått bevisningen.
Man har visat upp en enorm okunskap kring hur resningsprocessen fungerade. Resningsåklagarna gjorde ett mycket, mycket dåligt jobb. De ställde inte ens de viktigaste frågorna till Sture Bergvall. Mm. Det var väldigt, väldigt många fel. I och med att du säger ju inte i boken att Sture Bergvall, Thomas Quick, har mördat någon. Det säger du inte. Nej. Men i och med det du säger, även här argumenterar för det, så tangerar du. Du tangerar ett förtal helt enkelt av Sture Bergvall. Ja. Hur resonerar du kring det då? Ja, det är ju också en del av det stora dilemmat. Jag säger saker som innebär att de flesta kommer att anse att han är nog skyldig. Och det ska ju väldigt mycket till för att man ska säga, va? Och jag säger det är inte förtal, därför det finns regler som innebär att det som det finns skälig grund för att säga får man säga om det är försvarligt. Om man får förtala om det är försvarligt. Ja, ungefär så. Men förtal är det ju. Nej, det är inte förtal då om det är försvarligt, så att säga. Det är tekniskt förtal, brukar man säga. Men och att jag försvarar det är för att jag tycker landet ska inte leva med den här villfarelsen. Och de här 5-10 personerna som har blivit så allvarligt anklagade lever idag med skammen att människor tror att de har manipulerat, att de har ljugit inför domstol och sådana saker. Du talar om saker, dina kamrater där hela tiden. Hur viktigt har det varit för dig själv efter den här resan att få upprättelse? Jag tycker inte att jag behöver någon upprättelse. Jag har hela tiden gjort det som jag har kunnat. Folk har missförstått det. Det har inte betytt särskilt mycket. Det är mer en altruistisk handling att skriva. Nej, det är klart att jag var ju inne i det. Va? Men jag såg ju också att ingen annan gjorde det här som var nödvändigt. Och det är klart, när man har gått in så hårt i debatten så vill man vinna den, men inte framförallt för att vinna den, utan för att människor ska förstå vad det här var för någonting. Jag vet inte hur mycket som altruistiskt och egoistiskt, men jag har tyckt att det har varit viktigt. Tror du allmänheten kommer förstå någonting mer efter? Ja, om allmänheten läser den här boken, och kanske gärna tillsammans med ett par böcker på den andra sidan, Råstams och Josefssons bok och Christoffer de Kvass bok på min sida, då kommer man att förstå. Mm. Du skriver också att under författandet gång några gånger har slagits av tanken, borde jag hålla på med det här? I synnerhet i relation till de anhöriga som inte alltid vill att du ska hålla på med det. Mm. Men den tanken, den besegrades av någon annan. Ja, det gjorde den. Alltså, det är ju, man skulle kunna tycka att det här var någonting lite festligt, någonting kul, en kamp. Men det är ju oerhört mycket tragik som ligger bakom. Det här är alltså 25-30 föräldrar, syskon som har förlorat sina barn. Så enormt tragiskt. Och så därför tycker man, vad ska man hålla på att debattera skuld och sådana saker i medierna för när det är så mycket tragik som ligger bakom? Så jag har slagit sig där många gånger att det här kanske är någonting man inte borde hålla på med, för det river upp en massa sår. Mm. Vi får tacka dig för att du kom ut med din bok Quickologi som alltså kom igår. Vi fick den till redaktionen också igår. Ja, det fick mycket hemlighetsmakeri kring den. Ja, det har du. Så ser den ut. Tack för detta.